grabbar. Vi spelar lite Candy Crush. Ja. Jag är så stor som tror det är. Vet du varför? För att jag tar bort spelet och det är igen. Vet du varför? Ja, du vet varför. Jag tycker att jag kan här. Jag vill inte joina det. Glöm inte joina det kläder. Den heter Barilfire. Så jag joina det kläder. Det är den bästa kläder i hela världen. Jag vet inte. Japp. Jag har agerat det. Att jag tog bort spelet och låter det igen. För jag tänkte nej, det var roligt. Jag agerade. Det var idag jag agerade. Och jag agerade den. För jag ska göra en grej. Vänta. Är det färdigt? Åh, det är färdigt. Jag agerade den idag. Det är färdigt. Där. Och jag vill också agera den. Det är mycket att jag ska agera. Och sen ska jag agera något här inne. Så agera det. Så ska jag samla. Så ska jag göra det. Jag vet inte vad. Okej. Jag ska gå till sängar. Jag ber inte mer. Jag bara lägger. En plats. Ja, en plats. Så där. Okej. Du kan se att jag ska applicera de prinsgrejer. De jag applicera 2. Jag vet inte vad de heter. Sjätte blick. Det är sjätte blick, va? Där är allt. Your hood is not beautiful. Kolla på oss. Det är fina hud. Vad är det där? Jag vet, det är typ så. Jag vet, det är så jättefint. Men det blir precis bara rätt. Men ni vet, jag laddar nu video. Vad ni vet. Men det går sluta och gå samman hela tiden. Det är för jag råkar ta bort allting på hela spelet. Jag ska ta bort typ allting. Så jag hade inget. Det var helt tomt. Jag råkade göra det. Helt tomt. Typ alla Minecraft banor, typ jag något byggt, allt är borta. Så. Jag råkar. Och sen jag bara, åh nej. Det var videon som jag gjorde igår. Jag hade lämnat ut den. Och sen gick den bort. Så jag gjorde en annan idag. Och jag gör den nu. Vad är det? Okej, jag förstod. Låt oss söka på några kläder. Vad ska vi söka? Vänta. Vad ska jag söka för kläder? Söka Jibril. Bara Jibril. Vi söker bara mitt namn. Jag kan säga att det är många folk som heter Jibril. Tabdens gäller med Martin. Han är själv. Jag går inte hålla med hans kläder. Ja, din kläder. Jättefin. Man vet, jag är lite trög. Jag är så bra på det spelet att jag kan min bästa. Julbov regerade där. Kolla vad jag får. Jag får han killen. Han är mitt där. Och jag får den grejen. Jag får andra gubbar i. Ja, men kolla. Jag behöver inte reagera något mer. Satan.
Och kände på helgen. Och hoppas på nästa lov jag för. Så ska jag komma så dödött. Glöm inte att ska kunna ha kläder, okej? Den kläder var ett här. Du ser den kläder var ett här. Det är kläder. Jag tycker bara vänta till dem. Japp. Jag ska vi få lägga. Ordning. I think I can have the baby here. Om det kommer nu musik. Bara allt i mitt svar blir jag bort för. Det kanske kommer att göra på video på jag vet inte. Okej. Jag kommer göra video. Jag vet att jag har så mycket videos, men jag ska ändra det där. Ska göra typ varje vecka 3 videos. Jag brukar alltid göra videos, men innan gjorde jag, men man var töntiga. Alla var töntiga. De var bara sånt upp 1 minut. Jag ska göra riktiga. Typ, kolla vad jag har här i komplicerat. Lika så. Det här går alltid ner upp. Jag har inte inlogg i Facebook. Vänta grabbar, jag ska bara skriva min... Jag bara skriva min e-mail och min kod för... Titta bort. Där. Va? Oj, vänta. Jag skrev min e-mail, så skrev min e-mail Facebook, förlåt. Där. Och ni vet vad jag heter på Facebook. Jag heter på Facebook Lasse Kassem. Jag heter på Facebook Lasse Kassem för min förra Facebook gick sönder. Okej. Okej. Det här är mina vänner och alla mina vänner ligger 10. Okej. Jag stärker den här. Han stärker den här. Nu stärker den. Åh, bra, vad är det? Kolla på dem. Kolla på flickan. Jag kan få mig att ha dem trycka skit. Kolla på han. Han har det så han blir fetad. Okej, jag vill se min gamla vän. Han är min gamla vän. Jag vill se han. Det är hans kläder. Han snackar så mycket om kläder. Vad är det på? Vad är det här? Nej. Vad var det? Här. Kan du se vilken Ayub. Jag visste att min bror hade kläder. Kolla på hans huvud. Vad är det Ayub? En diar. Det är diar. What the hell is this? Och sen killen. Ja. Wow. Han kan spela. Oj. Det är den killen som är som typ såna jag träffar innan. Mina kusiner vänner och så det vet jag. Okej. Jag ska lite mer. Jag ser min kusin. Vad är min kusin? Man ser på honom. Jag vet då. Mamma, kolla på hans stjärnor. De har kokat igen han. Det är konstigt att hitta min vän Ayub. Jag sätter foten där. Jag måste kolla. Jag söker, är det Diar? Min andra vän heter Diar. Jag kan inte hitta Ayub. Vem är det? Det här är min... Kolla.
Jag tror att det här är. Vänta. Kanske inte. Det är 2. Det kan vara jobb. Han har precis fått det. Jag tror han har observerat det. Jag tror det vill vara jobb. Och kolla runt. Ja, vilket ligger. Kanske inte. Nej, jag tror inte han har den egen. För han har typ sätt att spela. Jag vet inte om det. Kanske det är därför. För att alla gränser. Så får jag se min broder. Är min bror. Farbror. Så sin Mahmoud. Båda som alltid där. Så känner jag bara lite sådär. Jag tänkte också. Jag vet inte om jag tittar på den videon. Nej. Och nu tänker jag, okej, efter vi sätter den här, då ska jag spela en video. Okej. Mitt hjärta. What are you doing? Kolla nu. Kolla nu. Då kommer man kunna vinna mig. Kolla. Vad ligger det ställe? Vad kan man lägga? Jag tittar man. Vad är det? Jag måste spela nu. Lär er spela. Lär spela. Vad händer? Oh boy! Döda dem! Döda dem! Nej! Åh, nej! Kan vi vinna det här? Kan vi vinna det här? Det är bara en... Nej! Kommer på alla stjärnor! Kommer nog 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 på alla stjärnor! Runt för dem. Lägga bara. Jag tror att jag alltid slutar video här. Jag tror kanske jag ska lägga videon då. Kanske lägga både 2 imorgon. För jag får se. Nu ska jag spela den andra videon. Så kanske den videon kommer komma imorgon. Jag tror att jag ner 2 stycken. Många det här kommer in musik. Jag ska försöka fixa musik. Så det kommer in musik för jag har. Jag ska göra en video. Du vet jag vad jag sluta på att som ett barn. Och det är det med vuxen. Shrimps. Little boy. Look out for your mother say, hey, tell me that I wanna cry. We said that, oh yeah. We said that, oh yeah, I cannot cry. Okay guys, I'll see you later. Goodbye.